Punkt 1. Ärende för debatt och avgörande. Utskottet föreslår att betänkandet SOU 23 får tas upp till debatt och beslut trots att det har varit tillgängligt kortare tid än 2 vardagar före den dag då det behandlas. Godkänns detta? Svaret är ja. Kammaren behandlar nu socialutskottets betänkande 23, en tillfällig covid-19-lag. Första anmälde talare är Dag Larsson, Socialdemokraterna. Varsågod. Herr talman, den här debatten hade jag egentligen inte alls sett framför mig när jag blev vald till riksdagsledamot vid föregående valet. Jag hade sett framför mig att merparten av min kraft och tid skulle få ägnas åt att diskutera sociala välfärdsreformer och annat viktigt. Och istället så har mycket av riksdagens och även min tid under det här året upptagits av att diskutera ett dödligt hot, en pandemi. Så här långt, herr talman, så kan vi se att 10 000 människor ungefär har avlidit i vårt land. En 500 000 människor har blivit smittade av den här pandemin. Jag känner mycket stor oro för Sveriges situation och för vad som kan ske de kommande månaderna. Och den oron förstärks av vad man kan se i vår omvärld. Vad man kan se i Storbritannien, där landets regering varnar för att sjukvården kan kollapsa inom 20 dagar. Där dödstalen stiger i en lång rad europeiska länder och även i USA. Många fäster sitt hopp till vaccinet och de kommande vaccinerna och tror att vaccinerna kommer att vara en enkla vägen ut ur pandemin. Jag är rädd för att det kommer att bli mycket, mycket värre innan vaccinerna kommer att bita ordentligt. Och att vi kommer att stå inför stora, svåra utmaningar under de kommande månaderna. Och därför så vill jag säga att det som nog kommer hjälpa oss mest de kommande månaderna, det är inte vaccinet utan det är handhygien och hålla distans och hålla avstånd. Det kommer att vara det viktigaste vi kan göra just nu. Så här långt så har vi ju arbetat mycket med frivilliga rekommendationer. Under våren förra året kunde vi se att folk följer de frivilliga rekommendationerna till stor utsträckning. Idag kan vi se att det biter allt mindre. Vi har jobbat med en temporär smittskyddslag som vi hade i våras. Vi har jobbat med de lagar som finns. Och det märks allt mer att de lagar som finns inte är tillräckliga och det märks ute i vår vardag. Själv är jag stockholmare. Jag pratar ofta om Stockholm, vilket jag får en hel kritik för. Men jag tror att vi alla har en verklighet som vi jobbar ifrån där vi själva bor och verkar. Och jag kan ju notera att i min hembygd så är Globen stängt. Men medan däremot köpcentren står omkring och öppna och överfulla av folk. Jag kan notera att min favoritkrog i Stockholm, Pelikan, som är för övrigt en fantastisk krog, den har stora svårigheter att överleva därför att lagstiftning och restriktioner och annat gör att de inte får tillräckligt mycket kunder och den står nästan tom och övergiven. Men bara ett par hundra meter därifrån så finns Friskis och Svettis anläggning som är helt överfull av människor som trängs och svettas. Nuvarande lagstiftning är inte tillräcklig om vi ska se till att undvika trängsel. Och det är av det skälet, herr talman, som regeringen har tagit fram ett förslag till ny tillfällig pandemilag. Den kommer ge regering och myndigheter mycket bättre redskap att kunna ingripa, göra bra tillämpningar och tillräckliga restriktioner för att just kunna begränsa trängsel. Men så finns det ju faror, det finns risker. Därför att vi ger i det här läget regeringen och myndigheterna vittgående maktmyndigheter. Och det är klart att för mig så är det viktigt vad konstitutionsutskottet har sagt. När konstitutionsutskottet ändå har konstaterat att detta är rimligt, att det ligger inom grundlagens råmärken som betyder oerhört mycket. Och det betyder också oerhört mycket för mig att i propositionen framgår klart och tydligt att regeringen måste återvända till riksdagen inom en vecka med de mer vittgående och långtgående restriktionerna i det här fallet. Jag tror det är en förutsättning för att det här ska fungera. Herr talman, man skulle kunna tänka sig, eftersom vi ändå befinner oss i kammaren, en kammare fylld av politiker och partipolitiker, så skulle man kunna tänka sig att covid-19 skulle kunna vara ett slagfält för partipolitik. Jag tycker inte att det är det. Jag tycker att så här långt så har riksdagens partier visat stort ansvar. Jag tycker att riksdagens partier i socialutskottet har visat stort ansvar. I socialutskottet så har partierna mött regeringsföreträdare, myndighetsföreträdare och resonerat hela vägen.
kring hur vi ska bekämpa pandemin. Och det har funnits en mycket bred och stor samsyn om vilka åtgärder som är lämpliga. Jag tycker det är en styrka för svensk demokrati att när vi möter den här allvarliga samhällskrisen, att vi inte ägnar oss åt partipolitiskt spel, utan vi istället försöker tillsammans göra det som är det bästa för vårt land i den här svåra situationen. I dagens proposition så finns det mycket stor enhet kring nästan alltihop. Det finns ett förslag till tillkännagivande under punkt 3 som mitt parti inte tänker ställa sig bakom. Och det beror på att vi tycker att det är att slå in en öppen dörr. Det handlar om ekonomisk ersättning till de som eventuellt drabbas av eventuella restriktioner. Och det står då att det ska vara en huvudregel att de ska ersättas. Vi tycker att det är att slå in en öppen dörr. Vi menar att redan den 17 december i samband med att riksdagen redan då gjorde tillkännagivande så slogs dessa principer fast. Och jag vet att man på regeringskansliet arbetar för fullt för att hitta metoder och vägar för att kunna kompensera de verksamheter, de löntagare, de företagare som drabbas av restriktioner. När man håller på med den här typen av frågor så är det väldigt lätt att man blir efterklok. Och vi politiker, herr talman, har en tendens att ibland tala om att allt hade blivit mycket bättre om man hade gjort på ett annat sätt för några månader sedan. Och jag kan konstatera att allt hade varit mycket bättre om vi hade haft en krislagstiftning för fredstida kris och katastrofer på plats. Jag kan konstatera att det hade varit mycket bättre om vi inte hade avvecklat apoteksbolagets läkemedelslager. Jag kan konstatera att allting hade varit mycket bättre om vi hade haft nationella beredskapslager för skyddsutrustning och annat. Jag kan konstatera att allting hade varit mycket bättre om vi hade haft en tillfällig pandemilag på plats tidigare. Men jag kan också konstatera att alla partier bär ett ansvar för att så inte är fallet. Och att alla bör ägnas en stund åt efterklokhetens tankegångar kring detta. Jag kan konstatera att när det handlar om en tillfällig pandemilag så fanns det inget parti som i tidiga våren tyckte att man skulle ha en ny tillfällig pandemilag. Utan det parti som först förde fram de kraven, det var Centerpartiet som faktiskt förtjänar en eloge för detta. Om jag minns rätt så skedde det i slutet på sensommaren, början på hösten, där Centerpartiet krävde att man skulle ha en ny tillfällig pandemilag. Det förtjänar Centern beröm för. Men tidigt i våras så var kraven på att vi skulle ha en ny krislagstiftning det som var gällande i vårt land. Efterklokheten tror jag vi ska vara medvetna om att den finns där. Jag tror vi kommer behöva mycket utvärderingar och jag ser redan nu på Covid-kommissionens första rapport att det finns slutsatser att dra om hur äldreomsorgen ska se ut i vårt land framöver. Men så här långt, herr talman, så yrkar jag bifall till socialutskottets yttrande. Men jag yrkar också bifall till Socialdemokraternas reservation under punkt 3. Tack. Tack. Ordet för anförande går till Klara Aranda, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Låt mig inledningsvis säga att Sverigedemokraterna välkomnar att regeringen nu har lagt förslag om ny lagstiftning som rättslig grund för fortsatta restriktioner. Coronapandemin har inneburit svåra konsekvenser för vårt samhälle och förlusterna har varit många. I den svåra tid som vi nu upplever måste vi agera rationellt. Vi måste göra allt som står i vår makt för att rädda liv och för att förhindra mer lidande. Vår utgångspunkt är och har under hela pandemin varit att ta ansvar. Vi vill givetvis underlätta beslut som skapar utrymme till mer träffsäkra åtgärder och därför ser vi också behovet av en tillfällig covid-19-lag. Vi kan konstatera att Sveriges avsaknad av undantagslagar som skulle möjliggöra en betydligt mer effektiv hantering av en samhällskris skiljer ut oss från många andra länder. De restriktioner som regeringen hittills har infört, primärt med stöd av delegationsbestämmelser i ordningslagen och alkohollagen, har inte varit tillfredsställande. Varken sett till träffsäkerhet i förhållande till effekten för smittspridningen eller för den delen ur ett konstitutionellt perspektiv. Möjligheten att begränsa allmänna sammankomster och offentliga tillställningar med hjälp av ordningslagen är minst sagt trubbigt eftersom åtgärderna träffar en snäv del av de mötesplatser där risk för smittspridning finns. Trängsel i kollektivtrafik, inom handel eller olika slags arrangemang som sker i privat regi träffas inte av de befintliga begränsningarna. Samtidigt har vi kunnat bevittna hur restriktionerna istället har slagit oproportionerligt hårt mot enskilda näringar och andra samhällsgrenar. Och det är inte hållbart.
De grundlagsskyddade demokratiska rättigheterna till mötesfrihet, yttrandefrihet och demonstrationsfrihet speglas i hög grad av bestämmelser om allmänna sammankomster. Det blir därför minst sagt en anmärkningsvärd ordning när grundlagsskyddade sammankomster som manifestationer eller politiska möten är mer strikt begränsade än exempelvis privata fester. Herr talman, själva syftet med att tillämpa restriktioner måste vara att rädda liv och att minska belastningen på sjukvård som för närvarande är mycket hårt ansträngd. Vi menar att de beslut om restriktioner som fattas måste kunna anpassas och åtgärderna ska därmed tillämpas i sammanhang där de gör mest nytta utifrån ett smittskyddsintresse. Det är också viktigt att ta särskild hänsyn för att i högsta möjliga mån kunna skydda samhällsgrupper som riskerar att drabbas allra hårdast av pandemin. Förutom tydlighet och träffsäkerhet behöver rätten till kompensation för enskilda som drabbas negativt ekonomiskt av beslut som fattas med anledning av den här lagen att tydliggöras. Och jag är glad över att en majoritet av utskottets partier delar den uppfattningen. Sverigedemokraterna vill också understryka vikten av att beslut som sker med befogenheter som tillfälligt delegeras regeringen och de avvägningar som görs av regeringen så snart som möjligt ska underställas riksdagens bedömning och kontrollmakt. Fortlöpande information om framtagandet av nya föreskrifter och planerade åtgärder är också en viktig och väsentlig del. Och vi ser positivt på att vi har nått bredare samförstånd även i den här frågan. För oss Sverigedemokrater är barnens bästa alltid en central utgångspunkt. Och därför är det också helt grundläggande för oss att föreskrifter eller beslut som påverkar barn alltid ska ta hänsyn till vad barnets bästa kräver. I smittskyddslagen finns det bestämmelser som innebär att barnets bästa särskilt ska beaktas när det gäller åtgärder som rör barn. Vi menar också att det finns givna skäl att överföra smittskyddslagens bestämmelse om hänsyn till barnets bästa till den tillfälliga covid-19-lagen. I smittskyddslagen återfinns också sedan tidigare andra villkor för smittskyddsåtgärder som meddelas enligt smittskyddslagen där åtgärder ska bygga på vetenskap och beprövad erfarenhet. Det vetenskapliga underlaget avseende covid-19 förbättras ständigt. Vi anser inte att det finns skäl att göra avsteg från principen där krav ställs på att tillgänglig kunskap ska utgöra beslutsunderlag för åtgärder som vidtas i arbetet med att möta den pågående pandemin. Vi har idag ingen säkerställd kunskap om hur situationen kommer att utveckla sig framöver. Den genetiska utvecklingen av smittan, effekterna av vaccineringskampanjen och flera andra delar kan påverka behovet av restriktioner och förändrade bemyndiganden. Och därför anser vi det vara ytterst relevant att förkorta giltighetstiden för lagen till utgången av maj 2021. Så att riksdagen ska få möjlighet att pröva en förlängning av covid-19-lagen utifrån de behov som är aktuella vid just den tidpunkten. Och med det sagt vill jag härmed också ställa mig bakom Sverigedemokraternas reservation, det vill säga reservation nummer 1. Tack! Tack. Ordet för anförande går till Karin Rågsjö, Vänsterpartiet. Varsågod. Herr talman, ledamöter, alla ni inom vård och omsorg som sliter när smittspridningen återigen har ökat. Och alla andra som fortsätter att sätta sitt liv på paus, specifikt alla 70-plussare som länge har fått hålla sig undan och inte närma sig med sina barn och barnbarn. Pandemin sliter psykiskt på oss alla, inte bara i Sverige utan i hela världen. Nu måste smittspridningen ner, nu måste färre läggas in på sjukhus, nu måste vi färre dö helt enkelt. Och när vi alla, förhoppningsvis de som vill, har vaccinerat sig i slutet av juni så ska vi veta att vi gjorde allt för att förhindra smittspridning, både som individer och som samhälle. För det handlar ju också om kollektiv, hur vi beter oss, om vi ska stänga eller öppna upp, herr talman. Den andra vågens intensitet som vi lever under nu var det få som hade grepp om.
under hösten, tidig höst och sommar. Inte i Europa och inte heller i Sverige. Men regeringen skulle ha kommit med den här propositionen tidigare, kanske redan i oktober. Detta för att säkra upp under en eventuell andra våg, för att ha hängslen och livrem. De här snabba puckarna gynnar ingen, anser vi. Men jag anser att väldigt få hade tanken på att intensiteten i den andra vågen skulle vara så stor. Inte ens Centerpartiet, som i sin mycket bra utskottsinitiativ har en rad om andra våg. Och Björn Olsén, överläkare och professor i infektionssjukdomar, säger så här den 5 oktober i Expressen. Nej, jag tror inte att det är en andra våg. Det har vi sagt länge och det blir inte någon. Herr talman. Nu när pandemilagen kommer är det regeringens dåliga framförhållning och beredskap som bidragit till att tidsfristen för remissinstanser förkortas kraftigt. Också försvårat för oss i oppositionen att fördjupa oss i vilka konsekvenser den föreslagna lagstiftningen kan få för ett samhälle i stort. Hanteringen ställer ju väldigt stora krav på löpande uppföljning av lagen och vid eventuellt behov av ytterligare lagstiftning, för det har vi ingen aning om idag, på grund av ökad smittspridning, bör regeringen involvera oppositionen i ett mycket tidigare skede av processen. Då får man bättre, så att säga, grund att stå på. Herr talman, för Vänsterpartiet är det extremt viktigt att en ny covid-19-lag används med väldigt stor försiktighet. Lagen och bemyndigandena bör enbart användas när inga andra tillgängliga åtgärder har visat sig tillräckliga. Alla förslag till inskränkningar av människors rörelsefrihet måste vara tidsbegränsade och proportionella. Därför så välkomnar vi också av regeringen att man har förkortat giltighetstiden till sista september i år. Det är väldigt bra. Ju mer samhället stänger ner, desto mer berörs folkhälsan. Det visar flera studier som har gjorts i Sverige, i världen. Vad som händer specifikt för barn och unga som drabbas av när parker, badhus, fotbollsplaner och skolor stänger ner. Speciellt barn som har det jobbigt hemma drabbas väldigt, väldigt hårt. Och därför måste barnperspektivet in i detta. Om stranden, lekparken, grönområdet i ett visst område stängs ner helt kan det leda till att personer med begränsade resurser och utan tillgång till bil blir fast i sina hem och utan möjlighet till lek, rekreation, motion. Vänsterpartiet ser även problem med hur ett sånt här förbud, låt oss säga att man stänger ner en parklek, ska kontrolleras och efterföljas och vem inom området som kan anses straffansvarig. Vi vill också framhålla att tillämpningen av lagen kommer att få mycket negativa och mer långtgående konsekvenser för ekonomiskt utsatta grupper i samhället om den används fullt ut. Personer som lever trångt drabbas hårdare när aktiviteter och sociala mötesplatser stängs ner. Så är det. De har inga sommarstugor de kan resa till. Det är viktigt att även de föreskrifter och beslut som meddelas med stöd av lagen inte gäller längre än vad som är absolut nödvändigt. Vänstern vill därför att giltighetstiden av de föreskrifter och beslut som meddelas med stöd av lagen bör regleras och omprövas kontinuerligt. I propositionen föreslås det även att vissa av regeringens föreskrifter som har meddelats med stöd av den nya lagen ska ske inom en vecka genom att propositionen i varje enskilt fall undanställs riksdagens prövning. I likhet med ett stort antal remissinstanser så vill Vänsterpartiet att detta ska vara, så att säga, förkortas den tiden till omgående. Jag vill därför lyfta reservation 2, herr talman. I propositionen föreslås att regeringen ska meddela föreskrifter om förbud mot att samlas i ett sällskap med viss storlek på platser dit allmänheten har tillträde. Låt oss säga att jag har picknick i Hagaparken med 10 personer. Sådana här föreskrifter ska inte innebära ett förbud som omfattar sällskap som tillhör samma hushåll. Man måste också vara släkt med varandra eller bo ihop. Och det här blir väldigt förvirrande. Någon ska gå runt på platsen och kontrollera släktskapet. Vänsterpartiet delar inte regeringens bedömning av de integritetsrisker som kan uppstå när tillsynsmyndigheten ska klargöra vilka relationer olika personer har till varandra för att kunna bedöma om en sammankomst är befogad eller inte. Och det är också därför vi vill ta bort paragraf 12, precis som Folkhälsomyndigheten och Lunds universitets fakultetsnämnd vill göra i remissvaren. Förbud mot att samlas i ett sällskap av en viss storlek. Avslutningsvis vill vi lyfta frågan kring faran med muterat virus som vi ser runt om
specifikt inom djurindustrin. Och i vårt grannland Danmark så upptäcks exempelvis under det gångna året muterat covid-19-virus hos minkar inom pälsindustrin. Och nu kommer rapporter om att pälsindustrin ifrån Danmark vill flytta till Sverige, ta över djuren över gränsen. För Vänsterpartiet är det centralt att man har total koll på den här typen av djurhantering som man snabbt kan stänga ner. Jag hoppas, herr talman, att vi slipper använda den här lagstiftningen. Att istället för att stänga ner till slut kan öppna upp. Öppna upp teaterna, öppna upp musikställena, gå på krogen. Allting det som vi är vana att göra. Men det handlar om hur vi beter oss, ingenting annat. Och att våra stora attraktioner kan öppna. Gröna Lund, Liseberg. Att vi kan åka till Astrid Lindgren-landet i sommar. Att vi kan bada och träna. Men det hänger ju på oss faktiskt. Vi måste hålla ut de här 5 månaderna till att vi har fått vaccin. Och även efter det måste vi ha en viss restriktion i vårt beteende. För det här är också ett undantagstillstånd vi lever i. Jag lyfter reservation 2 som vi i vår reservation. Och så lyfter jag också den reservation 3 som vi står bakom tillsammans med Socialdemokrater och Miljöpartiet. Tack! Tack! Så bifall alltså till reservation 2 och 3. Tack! Ordet för anförande går till Pernilla Stålhammar, Miljöpartiet. Varsågod. Herr talman, när covid-19 upptäcktes i Wuhan för ungefär ett år sedan så fanns det all anledning för hela världen att spetsa sina öron och göra sig beredda. För vi lever i en transnationell värld. Där ett flyg från ett land till ett annat kan ta med sig en smitta som covid-19. Vi har också sett att covid-19 snabbt spred sig över världens alla länder. Vi fick en pandemi. Och idag så har 9262 personer för mycket gått bort i vårt land. En morfar, en vän, en partner, ett barn. Runt om i världen har 1,9 miljoner idag fått sätta livet till. Och det stannar inte här, därför att vi ser att den här smittspridningen, den sprider sig som en löpeld över vår värld. Och vi måste i varje land och i varje samhälle göra allt vi kan för att begränsa smittan. Ja, vi har glädjen att det har kommit fram ett vaccin idag. Och det här är vår ljuspunkt i tillvaron. Det kommer att hjälpa oss på vägen, men det kommer ta tid och det kommer inte nå hela vägen. Utan vad vi måste fortsätta att göra, det är att jobba hårt med att hålla våra avstånd, lyssna på råd och fortsätta att minska smittspridningen. Men herr talman, när den här pandemin slog till i vårt land så saknade Sverige den beredskap som vi borde haft. Och vi saknade de lagar som vi kanske hade behövt använda mycket tidigare än idag. Det är bra att regeringen nu har bestämt att man tillsätter en parlamentarisk kommitté där alla partier ska representeras för att grundligt gräva i hur man inför framtiden ska kunna ha en bättre lagstiftning för civila kriser. Vi står väl rustade när det är krig eller krigsfara. Men vi har saknat de här lagarna för en situation som den vi är idag. Herr talman, regeringen har gjort jättemycket under den här tiden sedan vi fick veta att covid-19 hade kommit till vårt land. Man har ersatt personer som har tagit skada, personer som har varit tvungna att, eller blivit arbetslösa, företag som har, det inte har gått så bra för på grund av smittspridningen. Man har hjälpt personer som har blivit sjuka. Det här måste vi såklart fortsätta att göra också under den covid-19-lag, den tillfälliga covid-19-lag som vi diskuterar här idag. Men det ska naturligtvis, som tidigare, ske inom ramen för det budgetsamarbete och det budgetarbete som vi har. Herr talman,
Det är långtgående steg som regeringen kan vidta med den här nya lagen som ligger på riksdagens bord idag. Den är nödvändig. Vi behöver den. Vi måste göra allt för att minska smittspridningen. Men det är också viktigt att vi jobbar restriktivt med lagen och använder den så som behövs, men inte mer. Lagen är ju utformad så att man ska kunna hålla öppet där man tidigare inte har kunnat hålla öppet. Till exempel så har ju kulturen och idrotten fått ta en ganska stor andel av arbetet i att minska smittspridningen. Här kommer man kunna göra mycket mer finjusterade insatser för att man, när smittspridningen har lagt sig lite mer, ska kunna hålla öppet och göra mycket mer på det området. Men det är också viktigt att man, när smittan skenar, ska kunna vidta kraftfulla åtgärder och stänga ner tillfälligt om så behövs för vissa verksamheter och på vissa platser, om det är det som krävs för att vi ska minska smittan. Jag är glad att vi nu har den här tillfälliga covid-19-lagen på vårt bord. Och jag är glad att vi också har ett bra samarbete i socialutskottet och att vi har samarbetat väl partier emellan under hela den här pandemin. Det är viktigt när det är kris att man samarbetar och inte ser stridsfrågorna som de främsta frågorna, utan att man faktiskt ska leda ett land genom krisen för våra medborgares skull. Herr talman, med de orden så vill jag yrka bifall till propositionen och också bifall till den reservation som vi har lagt tillsammans med Socialdemokraterna och Vänsterpartiet och avslag till övriga motioner. Tack för ordet. Tack. Ordet för anförande går till Acko Ankarberg Johansson, Kristdemokraterna. Varsågod. Herr talman, en regering måste kunna ta initiativ och agera under en kris. Det är riksdagens uppgift att sedan besluta om under vilka omständigheter som regeringen ska kunna vidta åtgärder. Men också om hur konsekvenserna ska hanteras för den som drabbas på ett negativt sätt av åtgärderna. Och regeringen har nu lämnat förslag om en tillfällig covid-19-lag. Den första frågan att ställa sig är ju, behövs den? Kristdemokraternas uppfattning är att vi behöver en pandemilag. De verktyg som regeringen hittills använt för att begränsa smittspridningen är lagar som används utifrån behovet av ordning och säkerhet ur ett polisiärt perspektiv. Och det är ett alldeles för trubbigt verktyg. Under pandemin behövs istället en lag som utgår från risken för smitta. En lag som möjliggör åtgärder där trängsel kan uppstå och där det, om det finns skäl och är proportionerligt, kan vidtas åtgärder som träffsäkert kan minska trängseln och därmed också risken för smitta. Men det behöver också finnas principer för när det ska utgå ekonomisk ersättning eller kompensation till näringsidkare och andra som drabbas av åtgärden. Och hur den ekonomiska kompensationen sedan utformas och preciseras, den är ju del av ett sedvanligt budgetarbete som ständigt pågår under pandemin. Regeringens promemoria, som är grunden för det lagförslag som vi idag har på bordet, innehöll enbart vaga formuleringar om ekonomisk ersättning. Den var uppenbarligen en fråga som regeringen inte ville blanda ihop med åtgärderna. Men åtgärder och kompensation måste hänga ihop, anser vi kristdemokrater. Följsamheten till en restriktion stärks om man vet att det kommer en kompensation till den som tvingas stänga helt eller påtagligt begränsa sin verksamhet. Och följsamhet till restriktioner är viktigt. Herr talman, pandemin kräver många offer. De som drabbas av sjukdomen, liksom de som har drabbats av sjukdomen och sen lever med sena effekter som påtagligt försämrar deras liv och som kan vara långvariga. Hälso- och sjukvården gör ett storartat arbete med att ge vård till de som drabbats av covid-19. Och även om jag är glad att allt fler som drabbats av sena effekter nu får vård och rehabilitering, så behöver mer göras för just dessa patienter. Men pandemin kräver fler offer.
Företagare ser sitt livsverk gå om intet, anställda varslas och måste kanske till slut sägas upp. Allt beroende på konsekvenserna av covid-19. Ekonomisk ersättning måste därför vara huvudregel när det offentliga staten beslutar om åtgärder för att minska smittan. Sen behöver ersättningen anpassas efter åtgärd och situation och hanteras i extra ändringsbudgetar på sedvanligt sätt. Herr talman, jag är glad att regeringen delvis lyssnade på de synpunkter som vi kristdemokrater lämnade på promemorian respektive lagrådsremissen. Och att regeringen i den proposition som riksdagen idag behandlar med anledning av pandemilagen har tydliggjort att de avser redovisa hur de ser på ekonomisk ersättning. Men det räcker inte. Det tillkännagivande som vi har fått en majoritet för i utskottet är därför viktigt och innebär att riksdagen anser att ekonomisk ersättning ska vara huvudregel. Det innebär att så snart regeringen vidtar åtgärder utifrån pandemilagen så uppmanas de också att utöver redovisningen av hur de ser på ersättningar till de som drabbas också redovisa hur de tänker göra utifrån att ersättning är huvudregel. För det kommer riksdagen besluta idag. Herr talman, 30, 14 eller 7 dagar. Ja, i regeringens promemorias angav de att beslut utifrån lagen skulle underställas riksdagen först efter 30 dagar. I lagrådsremissen justerade regeringen tiden till 14 dagar eftersom remissinstanser och politiska partier har synpunkter på att tiden var för lång. Lagrådet ansåg i sitt yttrande att en vecka är den rimliga tiden för underställande och när regeringen slutligen lägger propositionen så är det en vecka, 7 dagar som gäller. Kristdemokraterna anser att regeringen bör underställa riksdagen så snart som möjligt men senast inom en vecka. Det är rimligt för det ger riksdagen en chans att agera om vi anser att åtgärden inte är proportionerlig. 30 dagar hade inte varit rimligt. Jag är tacksam över att denna tidsfrist också blir utskottets ställningstagande och jag förutsätter att regeringen kommer följa den. Herr talman, bemyndigandelagen antogs i våras. Då var regeringen nöjd efter det att de kommit överens med samtliga partier i riksdagen. Bemyndigandelagen upphör den 30 juni utan att regeringen använt den en enda gång. Sedan dess har smittan ökat och vi har de facto en andra våg. En andra våg som är i nivå med, eller kanske värre än den första vågen i våras. Det är anmärkningsvärt att regeringen inte tidigt i höstas presenterade en ny pandemilag som kunde ge ett nödvändiga verktyg för att bryta den eskalerande smittspridningen i samhället. Regeringens passivitet har varit kostsam på många sätt. När regeringen inte agerade så togs initiativ i riksdagen. Och jag vill säga att jag noterade Centerns initiativ redan i juni månad. Så nog var de tidigt ute med de första promemorierna om att det behövs en pandemilag. Men den 17 december beslutade riksdagen att det behövs en pandemilag. Och att en sådan skulle innehålla riktlinjer kring ekonomisk ersättning till verksamheter som drabbas. Då som först blev det ju fart på regeringen. Och den 28 december lämnade de en lagrådsremiss som innehöll förslag på en lag som skulle börja gälla den 10 januari. Propositionen kom till riksdagen i måndags. Idag fattar vi beslut. Riksdagen är inte långsam. Regeringen är långsam. Kristdemokraterna och jag ökar bifall till utskottets betänkande. Tack. Ordet för anförande går till Camilla Waltersson Grönvall, Moderaterna. Varsågod. Herr talman, det är i sanning en orolig tid som vi befinner oss i. Runt om i världen så når oss scener som vi knappast trodde var möjliga och globalt kämpar vi mot en pandemi som slår och har slagit hårt. Mot människors liv. Mot sjukvårdens personal som kämpar på ett sätt som jag tror att få av oss riktigt förstår. Mot företag och arbetstillfällen där människor ser sina livsverk brytas ner och försvinna. De effekter ett nedstängt samhälle får är många.
för människors fysiska och psykiska hälsa, för människors försörjning, att kunna betala för något så grundläggande saker som mat och hyra. För värden inom bland annat musik, historia, kultur och idrott. Värden som kanske kommer vara omöjliga att återställa. Ljuset i denna pandemitunnel är att vaccinationerna mot covid-19 har kommit igång. Herr talman, även om Sverige inte har stängt ner lika mycket som många andra länder så har de ekonomiska effekterna för många verksamheter och många människor varit skoningslösa och många har fått se sina livsverk gå till spillo. Vi moderater är stolta över att konstatera att vi har varit en konstruktiv part genom hela pandemin, knuffat regeringen framför oss när det gäller viktiga stöd till bland annat näringsliv och företag, stora likväl som de så viktiga småföretagen. Herr talman, under sen vår kontaktade statssekreterare Maja Fjästad ett antal av oss talespersoner för olika partier i socialutskottet för att man behövde skarpare verktyg för att hantera smittspridningen. Fredag kväll före jul så hände det igen. Det är ju ett faktum att Sverige saknar de lagar många andra länder har eller som de snabbt har sett till att få på plats för att användas för att begränsa eller stänga ner verksamheter där smittspridningen måste begränsas. Man behövde då och man behöver nu därför en tillfällig lag som bara ska gälla under ett antal månader i den akuta situationen. Det är också uppenbart att Sverige måste få en lag som gäller vid civila kriser. Det räcker inte med den lagstiftning vi har vid händelse av krig. Denna lag kräver dock ett stort omfattande arbete och kommer att ta betydligt längre tid att få på plats. Vi moderater, herr talman, vill understryka vår grundläggande inställning. Att i kriser så samarbetar man. Så gjorde vi i våras och så gjorde vi över jul och nyår. Vi konstaterar att samarbetet har skett snabbt och utan att ytterligare försena det redan alltför senfärdiga arbetet ifrån regeringen. Resultatet från i våras var bland annat att vi tillförde den viktiga underställande mekanismen som innebar att regeringen senast nu inom en vecka måste underställa riksdagen de beslut man fattar om eventuella nedstängningar med stöd av denna tillfälliga pandemilag. Denna underställande mekanism fanns nu glädjande med i förslaget redan från början, även om det har skett en anmärkningsvärd hantering från regeringens sida där man i det ursprungliga förslaget hade skrivit 30 dagars underställande tid, snabbt drog ner det till 14 dagar efter bland annat riksdagspartiernas kritik och sedan snabbt accepterade 7 dagar efter lagrådets kritik. Att initialt ha utgått från 30 dagar kan inte anses som seriöst. Det slutliga resultatet med underställande innebär nu att regeringen ges den handlingskraft man efterfrågar samtidigt som man säkerställer att demokratin vidmakthålls. När förslaget presenterades i våras vid en presskonferens lovordade socialminister Lena Hallengren både lagförslaget och samarbetet som gjort lagförslaget bättre. När man hade fått det man behövde för att bekämpa smittspridningen hade man nu äntligen fått på plats. Denna lag trädde i kraft den 18 april i år och upphörde i och med juni månads utgång. Herr talman, den här tillfälliga lagen den användes inte en enda gång. När vi debatterade här den 17 december, då var inte socialministern på plats. Regeringspartierna företräddes av utskottets vice ordförande Kristina Nilsson och jag hade 4 frågor till henne om regeringens agerande som hon valde att inte besvara. Jag är glad att socialministern idag är på plats för att svara på dessa frågor som faktiskt är lika aktuella än idag. Den första är ju varför den här lagen aldrig användes. Om ministern var så nöjd som det uttalades på presskonferensen så varför användes den inte? Jag tycker och tror, herr talman, att man kan ha stor förståelse för att det hände mycket och snabbt den där våren. Och det är min uppfattning att alla arbetade stenhårt. Men icke desto mindre
Regeringen styr riket och har ansvar därför. Men att man nu har kommit tillbaka efter sommaren utan förslag för hur man skulle möta en eventuell andra våg och ökad smittspridning, det ter sig både obegripligt och oansvarigt. Det har många kritiserat, inte minst Lagrådet. Regeringen får svidande kritik för sin senfärdighet och det är ytterst berättigat. Min andra fråga berörde och berör just detta. Varför hade inte regeringen använt sommaren till att förbereda hösten? Hade man så till den grad köpt Folkhälsomyndighetens strategi eller plan eller framtidsspaning om att det inte skulle bli en andra våg? Hade man inte lyssnat till vad WHO sa och varnade för? Varför var man helt enkelt inte bättre förberedd från regeringens sida? När smittspridningen snabbt eskalerade i höstas så lades ett utskottsinitiativ om pandemilag på socialutskottets bord. Ett välkommet initiativ som vi moderater naturligtvis stödde. Regeringen förklarade då precis samtidigt att man faktiskt påbörjat ett arbete med en pandemilag. Utskottsinitiativet lades den 15 oktober. Och som brukligt är, samt det faktum att regeringen påstod sig arbeta med en dylik lag, det gjorde att vi i utskottet kallade regeringen till utskottet för att vi på sedvanligt vis skulle kunna börja bereda frågan. Det tog 1,5 månader innan statssekreteraren kom till utskottet. 1,5 månader. Var och en kan ju fundera vad det betyder för beredningen. Så min tredje fråga handlar om detta. Varför kom inte regeringen till utskottet när utskottet vid upprepade tillfällen kallade dem? Herr talman, det är ändå välkommet att lagen nu kommer på plats för att ge regeringen verktyg att mer träffsäkert bekämpa pandemin. Men man kan inte säga att tajming är den här regeringens grej. Det konstaterade Coronakommissionen i sin rapport om äldreomsorgen och pandemilagen är nästa sorgliga exempel på detta. I våras kom den tydligen på plats vid fel tillfälle och jag tror att alla nu är överens om att situationen är så allvarlig att lagen borde redan ha varit på plats. Herr talman, denna nya tillfälliga lag ska utgå från verksamhetens möjlighet att undvika smittspridning. Den ska ge de drabbade verksamheterna en möjlighet till förutsägbarhet och vara logisk och rimlig för befolkningen. Bara så bygger man förtroende. Vi har samlat Moderaterna, Centerpartiet, Kristdemokraterna och Liberalerna tillsammans med Sverigedemokraterna för att tvinga regeringen att säkerställa ekonomisk kompensation till företag och verksamheter som drabbas av denna tillfälliga lag. Jag har hört flera regeringsrepresentanter, däribland socialministern i morse, uttala sig på ett sätt som om det inte vore någon större skillnad mellan vad regeringen säger och vad våra 5 partier säger. Låt mig vara mycket tydlig på den punkten. Ett löfte om att göra en konsekvensanalys, det leder inte till pengar till blödande företag. Det gör däremot en ersättning som faktiskt betalas ut. Därför är min allra sista fråga densamma som den 17 december då jag inte fick svar. Kan socialministern idag lova att drabbade företag och verksamheter får ekonomisk ersättning och inte bara en konsekvensanalys? Avslutningsvis, behövs då lagen? Ja, situationen är mycket allvarlig. Jag skulle säga förtvivlad på många ställen. Domen över regeringen kommer bli hård för att man inte gjorde mer i ett mycket tidigare skede. Men det blir en senare debatt i denna kammare. Bifall till utskottets förslag. Tack. Tack. Jag noterar stillsamt att den anmälda talartiden överskrids med mer än 50% och ger sedan ordet till Linda Modig, Centerpartiet. Varsågod. Herr talman, det råder inga som helst tvivel om att vi befinner oss i ett mycket allvarligt läge. Drygt 9000 svenskar har dött med covid-19 i Sverige. Smittspridningssituationen är fortsatt besvärlig och sjukvårdspersonalen gör allt den kan och förmår och mer därtill. En del av de som insjuknat i covid-19 vittnar fortfarande, månader efter insjuknandet, om allvarliga hälsobesvär som trötthet, muskel- och ledvärk, försämrad livskvalitet
och försämrad psykisk och fysisk hälsa. Bara att ta sig upp ur sängen beskrivs som en dags kraftansträngning. Sjukvården är mycket hårt ansträngd igen. Många har försökt att dra sitt strå till stacken för att prata till kurvan, ta hänsyn och stort personligt ansvar. Man har tagit cykeln till jobbet eller gått. Man har stannat hemma vid minsta symptom. Man har jobbat eller gått i skola eller läst på universitetet hemifrån i månader. Många har lidit av isolering, ensamhet, att inte få det där härliga besöket eller kunna krama om barnbarnen och avsaknaden av sociala sammanhang. Man har försökt hålla i och hålla ut. Men det mänskliga lidandet har inte begränsats till de som avlidit med covid-19 och lämnat sörjande och saknande anhöriga efter sig, eller de tusentals som hittills insjuknat och därefter tillfrisknat. Eller andra som har gjort umbäranden och uppoffringar. Pandemins effekter över världen och Sverige har varit skoningslösa. Företag har gått omkull. Människor har sett sina livsverk, sina hus och hem, sina eventuella besparingar gå om intet när företaget inte har klarat av att alla intäkter försvunnit över en natt, samtidigt som kostnaderna stått kvar och tickat på dag in, dag ut, vecka efter vecka. Företag står på ruinens brant när efterfrågan efter företagets varor och tjänster tvärnitat. Och även om det inte blev, enligt affärsinformationsföretaget UC, en sån konkursvåg förra året som många av oss befarade, så vet vi inte ännu hur länge pandemin kommer att pågå och hur länge företag kommer klara av att överbrygga och hålla ut ytterligare. Resebyråer, eventföretag, hotell, restauranger tillhör alla den bransch som är hårdast drabbad av de restriktioner som hittills meddelats. Vi måste nu vidta åtgärder som är tillräckligt kraftfulla för att få effekt på smittspridningen så att läget lugnar sig. Vi behöver minska smittspridningen, sjukligheten och inläggningarna på landets intensivvårdsakuter. Herr talman, Centerpartiet har sedan maj förra året krävt att regeringen skaffar sig verktyg för att bekämpa pandemin. Att Sverige av omvärlden uppfattas ha valt en annan väg beror till stor del på regeringens passivitet. Redan i våras, när smittspridningen först fick fäste i det svenska samhället, så stod det klart att nuvarande lagstiftning inte kunde tillhandahålla nödvändiga verktyg för att stoppa smittspridningen. Sverige har inte kunnat begränsa shoppingcentra eller kollektivtrafik som andra länder har kunnat göra. Det är obegripligt att regeringen inte skaffat sig verktyg utan försökt hantera den värsta katastrof Sverige drabbats av på många år med alkohollag, ordningslag och goda råd. Centerpartiet har alltså sedan i våras drivit på regeringen för att inleda ett arbete med en ny genomarbetad pandemilag som fokuserar på möjligheten att begränsa smittspridningen och som klargör rätten till ersättning för de som drabbas av begränsande eller helt stängda möjligheter att bedriva sin verksamhet. Våra principiella ingångar har hela tiden varit att det baserat på risk för smittspridning ska innehålla möjlighet till restriktioner och även stängning av verksamheter som ökar smittspridning och självklart en rätt till ekonomisk kompensation för de verksamheter som drabbas av dessa nedstängningar eller begränsningar. Det var först efter att Centerpartiet lagt ett utskottsinitiativ i mitten av oktober som regeringen 4 dagar senare med ett pressmeddelande reagerade och aviserade att en pandemilag med ikraftträdande sommaren 2021 skulle komma. En enig riksdag ställde sig den 17 december bakom Centerpartiets utskottsinitiativ med ikraftträdande under mars. Med tanke på det nu mycket allvarliga läget så växlar regeringen upp med sikte på ikraftträdande nu på söndag. Vi är nöjda över att vi har lyckats driva regeringen framför oss och vi är de första att välkomna att regeringen nu lägger i en högre växel i arbetet med att få på plats den lagstiftning som ger den och myndigheterna fler verktyg i smittbekämpningsarbetet. Samtidigt kan vi inte känna annat än sorg över att lagen inte trädde i kraft den 10 oktober. Hur många liv, hur många företag hade då kunnat räddas? Vi välkomnar att regeringen lyssnat och nu lagt fram förslag på en lag som kan få bättre träffsäkerhet. Centerpartiet kommer att rösta ja till lagen, men vi är fortsatt kritiska till några olika delar i lagen. Även denna gång, liksom i våras, när riksdagen vid påskhelgen inledde arbetet med den så kallade bemyndigandelagen, finns det nu i den här lagstiftningsprodukten brister och tillkortakommanden i principiella hänseenden.
Regeringen hävdar, givet lagens mycket breda tillämpningsområde, att det inte låter sig göras att i särskilda ersättningssystem reglera frågan om och i vilken mån ersättning ska utgå till de som kommer drabbas av föreskrifter meddelade av lagen. Här har ju regeringen, trots en enig riksdag, missat hela poängen. Det riksdagen begär är ju inte att lagen fullständigt ska reglera ersättningssystem. Det riksdagen begär är att lagen ska fastställa rätten till ersättning för drabbade verksamheter. Låt mig påminna om den verklighet jag inledde mitt anförande med. Tusentals företag och företagare riskerar att hamna, och många har redan hamnat, mellan stolarna i befintliga ersättningssystem. Låt mig även påminna om att de stödsystem som hittills har införts av pandemins konsekvenser, som omställningsstöd, omsättningsstöd för enskilda näringsidkare, stöd vid korttidspermittering och hyresstöd, de har tillkommit, låt vara ofta sent och först efter långvariga och högljudda krav från Centerpartiet, Liberalerna, Moderaterna och näringslivs- och branschorganisationer för att något lindra pandemikrisens generella effekter. Stöden har inte inrättats för att möta en ekonomisk nedgång orsakad av legala restriktioner. Centerpartiet är inte övertygade om att de stöd som finns nödvändigtvis lämpar sig för en ersättning för begränsningar enligt pandemilagen. Centerpartiet anser därför att det är absolut nödvändigt att tydligt fastställa principen om att ersättning ska utgå till berörda verksamheter. Det är inte bara en moralisk självklarhet att långtgående ingrepp från det allmänna i enskildas ekonomiska förhållanden ska utgöra grund för ersättning, utan också en rättsstatlig grundsats som kommer till uttryck såväl i regeringsformens reglering av egendomsskyddet som i Europakonventionen. En tydlig hantering som säkerställer principen om rätt till ersättning bidrar också till att skapa förutsägbarhet och trygghet hos de verksamheter som berörs. Det skulle också skapa en bra incitamentstruktur för alla normgivare och ta fram så avgränsade och träffsäkra begränsningar som möjligt. Mot bakgrund av det här så framgår av det gemensamma förslaget som också utskottet nu stödjer, så vill vi att regeringen återkommer med förslag som innebär att drabbade verksamheter får ersättning. Det finns många fler problem med lagstiftningen och med konstitutionella förtecken. Det är en mycket långtgående delegation av makt till regeringen, från riksdagen till myndigheter. Det finns giltighetstider i förordningar som kanske borde kortas. Man nämner inte den grundlagsskyddade religionsfriheten bland andra medborgerliga grundlagsfästa fri- och rättigheter. Och allt detta har Centerpartiet beskrivit i vår motion. Men sist men inte minst så skulle jag därför vilja slå fast att vi självklart står bakom alla våra 7 yrkanden som vi har i våra motioner. Men jag väljer nu att yrka bifall till utskottets betänkande. Tack, talman. Tack. Ordet för anförande går till Lina Nordqvist, Liberalerna. Varsågod. Tack, herr talman. När jag i januari för ett år sedan ställde en skriftlig fråga till statsrådet Hallengren om Sveriges beredskap om det som numera är känt som covid-19 skulle sprida sig till Sverige, då var jag orolig och svaret skavde. Men detta hade jag aldrig förväntat mig. Att jag ett år senare idag står här, herr talman, för att rösta ja till en tillfällig lag som ger långtgående möjligheter för att begränsa trängsel, för att skilja mellan riskabla och mindre riskabla verksamheter och för att ytterst stänga verksamheter. Jag trodde aldrig detta. För det är klart att när denna tillfälliga lag används, herr talman, för att förhindra smittspridningen, då sker ju detta, det skyddet säkras genom stora ingrepp i människors vardag, ekonomi och frihet. Det får vi inte sticka under stol med. Det här är ingrepp vi aldrig skulle acceptera i vanliga tider. Men det är inte vanliga tider. Vi klipper håret över sopkorgen. Vi träffar inte vänner eller släktingar överhuvudtaget. Eller kanske väljer vi att träffa ett fåtal av dem och fira jul utomhus i minusgrader.
Vi följer begravningar på länk. Och vi gör detta för att skydda någons mormor, någons storebror. För att intensivvårdsspecialisterna ska få gå hem och få ett andrum hos sin familj. Så den nya pandemilagen, herr talman, vi liberaler ser att den är nödvändig. Trots att den i vanliga fall hade varit helt otänkbar. Den behövs. Men just för att den är så ingripande är det oerhört viktigt att den är tillfällig. Att den är tydlig att restriktionerna aldrig får gå längre än vad smittläget kräver i närtid. Och att förbud eller nedstängningar underställs riksdagen senast inom en vecka. So far so good. Men det fattades en bit. På en punkt ansåg vi liberaler att regeringens förslag var otillräckligt. Och det handlar om att när staten fattar beslut om neddragningar eller nedstängningar, herr talman, då behöver staten också ta ansvar för detta beslut. När denna lag används, eller lagen om tillfälliga smittskyddsåtgärder på serveringsställen, då måste kompensation som huvudregel utgå till de verksamheter som direkt drabbas ekonomiskt. Och jag är därför väldigt tacksam över att utskottet ställde sig bakom detta krav. Och jag yrkar bifall idag till utskottets betänkande. För man måste naturligtvis kunna betala hyran eller fritids för sina barn genom denna pandemi, även om man arbetar i privat sektor eller är småföretagare. Och, herr talman, detta är ju ingen företagarfråga, även om det hade räckt så. Det här är något som är avgörande för oss alla. För det är ju från företagen, från deras moms, från skatterna deras anställda betalar in. Det är ju därifrån skatten kommer, pengarna kommer som vi behöver för att betala undersköterskornas löner långsiktigt. För att betala poliserna, brandmännen, intensivvårdsspecialisterna som sliter i detta nu. Hela cirkeln behövs. Helheten kräver sina delar, herr talman. Utan företagen, då faller skyddsnätet och hela välfärden. Och det måste vi vara på det klara med. Alltså, lagen är tillfällig. Det behövs en permanent lag, men en sån ska inte tas fram under tidspress, herr talman. Lagen är mycket tydlig med att den aldrig får användas mer än vad som är absolut nödvändigt av smittspridningssynpunkt för att rädda liv och hälsa just nu och här. Och de stora besluten ska underställas riksdagen inom en vecka. Med detta och med att jobb, livsverk och skyddsnätet säkras genom kompensation vid de riktigt stora besluten. Under de fyra förutsättningarna röstar liberalerna ja till detta betänkande. Därför att vi behöver som förtroendevalda göra allt vi kan för att Sveriges invånare och hälso- och sjukvården ska kunna ta sig igenom detta och för att vi helskinnade så småningom ska kunna lägga denna eländiga pandemi bakom oss. Tack. Tack. Ordet för anförande går till socialminister Lena Hallengren, Socialdemokraterna. Varsågod. Herr talman. Dagens debatt handlar om regeringens förslag till en tillfällig pandemilagen, covid-19-lag. Den behövs. I likhet med stora delar av Europa och världen så har vi också i Sverige fortsatt en omfattande smittspridning. Vi har en tyngd och en ansträngd sjukvård. Och även om det inger hopp, som många har nämnt, om vaccinationerna som har dragit igång, så vet vi att covid-19 finns i samhället och kommer göra det under en längre tid framöver. Det behövs mer träffsäkra och det behövs åtgärder som är möjliga att hålla i över tid. Låt mig börja med en liten tillbakablick över det gångna året, som har beskrivits i olika mörka termer från den här talarstolen med all rätta. Den 1 februari så antog regeringen den förordning som klassar covid-19 som allmänfarlig och samhällsfarlig sjukdom och som sedan bekräftades av riksdagen i juni. Beslutet innebar att de befogenheter som följer av smittskyddslagen aktiverades. Det fanns tidigt en
bred politisk enighet om vikten av att vidta ytterligare åtgärder. En nära dialog fördes på veckovisa möten mellan riksdagens samtliga partiledare, vilket var bra. Den politiska enigheten innebar också en tydlighet gentemot svenska folket om betydelsen av att just följa råd, rekommendationer, restriktioner. Det breda politiska stödet för den svenska strategin var en viktig del för genomslaget. Det övergripande målet med strategin det är och har under hela året varit att minska smittspridning för att på så sätt skydda människors liv, hälsa och jobb. Ett stort antal åtgärder har vidtagits både för att direkt minska smittspridningen men också för att lindra pandemins konsekvenser för människor och företag. En viktig utgångspunkt för strategin är och har varit den expertkunskap som regeringens myndigheter bidrar med. Med det som grund så är vår avsikt att vidta rätt åtgärd vid rätt tidpunkt. Åtgärderna för att begränsa smittspridning har varit omfattande. Det har byggt på en kombination av frivillighet och förbud. Och det viktigaste det har varit åtgärdernas effekt och resultat. Under förra året så innebar det till exempel begränsningar för hur människor får samlas med stöd av ordningslagen. Det har varit förbjudet att besöka olika vård- och omsorgsinrättningar. Förbud mot alkoholservering efter viss tid. Inom gymnasieskolan så har undervisning tvingats övergå till att ske på distans bland annat. Samtidigt har andra åtgärder förutsatt människors eget ansvarstagande. Solidaritet sinsemellan. Genom en omfattande kommunikation från regering och myndigheter så har människor informerats om grunderna för hur covid-19 sprids. Och också fått råd och rekommendationer om hur man bör agera, hur man ska ställa om sin vardag helt enkelt. Under våren fungerade detta väl. Vi höll avstånd, vi tvättade händerna, vi stannade hemma med minsta symptom. Vi såg att de korta sjukskrivningarna ökade kraftigt. Att många stannade hemma när karensavdraget avskaffades, att vab-uttaget var rekordstort. Det ska tolkas som att människor tog ansvar. Förändrade beteenden ledde till färre besök, färre resor, färre aktiviteter, färre om ens några möten människor emellan. De som kunde arbetade hemifrån, kollektivtrafiken gapade under en längre tid tom och verksamheter tvingades begränsa tillgängligheten. Det svenska samhället stängde i stora delar ner. Under våren behövde vi därför inte som i många andra länder fatta regelrätta beslut om att stänga verksamheter. Regeringen bedömde dock att läget kunde komma att försämras och att vi behövde beredskap för att i så fall kunna fatta sådana beslut. Det var skälet till att regeringen i april lämnade lagförslag till riksdagen om just ett sådant bemyndigande att kunna stänga ner verksamheter. Den lagen behövde aldrig användas. Varken regeringen eller något annat parti såg under förra året att det var motiverat med beslut om nedstängningar. Mig vetligen är det inget parti som heller nu anser att vi i våras borde eller att vi idag bör stänga ner någon specifik verksamhet eller bransch. Herr talman, efter en sommar med låg smittspridning så påbörjade regeringen i augusti arbetet med att ta fram den nu aktuella pandemilagen eller covid-19-lagen som den kallas. Alla debattinlägg tycker jag så här långt vittnar ju om just svårigheten i att därefter göra rätt avvägning av vilka motstridiga intressen vi kommer ha som står emot varandra. Men med den här lagen så får regeringen, kommuner och statliga förvaltningsmyndigheter bättre möjligheter att besluta om mer träffsäkra regler som är anpassade efter hur olika verksamheter ser ut och fungerar. Det är en ramlag som tillfälligt ger regeringen befogenhet att besluta om fler bindande smittskyddsåtgärder än vad som är möjligt idag. Det handlar i första hand om åtgärder som hindrar smittspridningen, men utan att lägga onödiga begränsningar på sånt som kan genomföras smittsäkert. Konkret så kan det handla om begränsning av antal besökare, reglering av öppettider eller om andra nödvändiga åtgärder för att förhindra att trängsel uppkommer. Det blir också möjligt för regeringen eller myndigheterna att besluta om smittskyddsregler i verksamheter som nu inte omfattas av bindande regler. Festlokaler, kollektivtrafik, serviceinrättningar som frisersalonger, gym, sportanläggningar, bibliotek, campingar, köpcenter. Regeringen kommer också kunna införa begränsningar när det gäller lokaler och utrymmen som hyrs ut till privata sammankomster. Det kan handla om festlokaler som hyrs ut på kommersiell grund, gemensamhetslokaler i hyres- och bostadsrättsfastigheter, föreningslokaler och lokaler som tillhör universitet, högskolor och studentkårer. Regeringen får också utökade möjligheter att begränsa människors användning av allmän plats. Hur stora sällskap som får samlas på allmän plats. Regeringen eller en kommun ska också kunna införa förbud mot att vistas på en viss särskilt angiven plats.
skulle kunna handla om badplatser, stadspark eller liknande. Känns kanske inte som det mest aktuella i början på januari, men det här vittnar om att det här är en lagstiftning som behöver ta sikte på en längre tid. Regeringen kommer ta fram förslag till en justerad reglering för verksamheter som träffas av allmänna sammankomst och offentlig tillställning. Det handlar om att stegvis ta fram differentierade och mer anpassade regler utifrån risken för smittspridning i olika verksamheter. Regeringen föreslår att länsstyrelserna ska få tillsynsansvar. Om reglerna inte följs så kan länsstyrelserna besluta om förelägganden gentemot verksamheter i form av vite eller i yttersta fall också om en stängning. Den privatperson som bryter mot föreskrifter som begränsar tillträde till allmän plats kan också dömas till penningböter. Herr talman, pandemilagen ger ju också, precis som lagstiftningen i våras, möjlighet till nedstängning av verksamheter. Regeringen förbereder nedstängningsförordningar för att i sista hand kunna användas vid behov. Och jag understryker i sista hand, det här är inte lagstiftningen som tar sikte på att stänga verksamheter utan att begränsa, att införa åtgärder som gör att vi för längre tid kan ha verksamheter igång. Men att vi har det på ett sätt som inte bidrar till trängsel och till ökad risk för smittspridning. Men om ett behov av nedstängning föreligger och regeringen fattar ett beslut om att stänga ner någon sån verksamhet, så ska sådana beslut underställas riksdagen inom en vecka. Det har i några anföranden beskrivits hur regeringen har bytt perspektiv eller bytt inställning i frågan hur snabbt det ska underställas riksdagen. Jag vill verkligen påminna om att den första produkten, promemorian som skickas på remiss, det var just den promemoria som var framtagna i regeringskansliet. Sen tittade vi på remissynpunkterna och det förslag som regeringen har lagt fram, det var 2 veckor till lagrådet. Där lyssnar vi in såväl lagrådet som riksdagens partier och försäkrar oss om att det är möjligt på en vecka att kunna komma tillbaka till riksdagen och känna oss trygga med att det här ska vara möjligt, om än ansträngt, men att det ska vara möjligt. Socialutskottet har ju och har haft en särskilt viktig roll under hela den här pandemin. Vi har träffats många gånger, för att uttrycka mig i underkant. Samarbetet i finansutskottet, vill jag ta tillfället i akt och säga i den här talarstolen, har också varit så betydelsefullt. Många stora stödåtgärder har på grund av det, eller tack vare det, kunnat antas, och det har gjorts snabbt och effektivt. Det har ju handlat om omsättningsstödet, omställningsstöd, korttidspermitteringar, det utökade statliga ansvaret för sjuklönekostnader, förändringar i arbetslöshetsersättningen så att fler omfattas av A-kassa. Med mera i 13 extra ändringsbudgetar och en summa som överskrider 250 miljarder kronor så här långt. För oavsett om man drabbats av den direkta pandemin eller av vidtagna smittbegränsande åtgärder, så har det varit viktigt för regeringen och samarbetspartierna Centerpartiet och Liberalerna när det kommer till budgeten att lägga fram förslag som mildrar de negativa konsekvenserna. På samma sätt så måste vi arbeta också framöver. Frågan om ekonomisk ersättning med anledning av de förordningar som meddelas med stöd av pandemilagen kommer ju hanteras i samband med att eventuella förordningar tas fram. Och regeringen kommer att återkomma till riksdagen med förslag om ersättningar inom ramen för de rutiner som gäller för budgetprocessen, för att inte hamna i utdragna rättsprocesser när man skriver in ersättningsfrågor i en ramlag, utan att vi hanterar det, men på ett sätt som naturligtvis ska garantera ersättning för den som drabbas. När det gäller förordning om nedstängning, som i en proposition underställs riksdagen inom en vecka, så ska regeringen också redovisa, som det står, en bedömning av de underställda föreskrifternas ekonomiska konsekvenser för företag, löntagare eller andra aktörer. En skrivning som tillkommit i dialog med framförallt Kristdemokraterna och som speglar väl att regeringen avser göra en bedömning av ekonomiska konsekvenser av begränsningar och eventuella nedstängningar och återkomma till riksdagen om det, för att också kunna se till att vi vidtar de åtgärder som krävs för att mildra effekterna. Avslutningsvis så vill jag säga att jag är glad att pandemilagen nu kan antas i sin helhet. Efter riksdagens beslut idag så kommer förordningar sedan kunna beslutas och myndigheterna utfärda föreskrifter. Parallellt med att vaccinerna är igång så kommer det underlätta för oss alla att hålla ut över tid. Tack. Tack. På
På socialministerns anförande har Camilla Waltersson Grönvall, Moderaterna, Acko Ankarberg Johansson, Kristdemokraterna, Karin Rågsjö, Vänsterpartiet, Linda Modig, Centerpartiet och Lina Nordqvist, Liberalerna, begärt replik. Först Camilla Waltersson Grönvall. Varsågod. Tack så mycket, herr talman, och tack så mycket, socialministern, för detta anförande. Ja, jag hade ju i mitt anförande ett antal frågor som jag önskar att socialministern ska besvara. Och jag hoppas att socialministern nu kommer att göra detta. Jag tror att oavsett att vi alla här står bakom denna lag därför att situationen tvingar oss till det, så är det så att vi är ganska överens om, från de allra flesta partier i alla fall, att det är under all kritik att regeringen inte har sett till att lagstöd har kommit på plats under hösten då den andra vågen slog till. Regeringens senfärdighet, den innebär ju att riksdagen ännu en gång får behandla lagstiftningen i en mycket forcerad process. Regeringens sätt att arbeta, det äventyrar både kvaliteten och legitimiteten i regler som borde ha kommit på plats för länge sedan. Det skulle kunna ha undvikits genom en bättre framförhållning och en tydligare författningsberedskap. Men förutom allt det här allvarliga som vi har diskuterat, där naturligtvis människors liv är det i särklass mest viktiga och mest allvarliga, så är det också så att jag vill förmedla till socialministern kontakter jag har med människor som lider i form av att vara vårdpersonal. Jag läser. Jo då, folk jobbar extra hela tiden. En del får ibland köra dubbelpass. Nästan ingen ordinarie utan kommer och kör några pass som de blivit tvingade till för att sedan jobba på sin vanliga avdelning. Några har gått med på att köra några veckor på avdelningen för att någon från deras verksamhet måste. Sedan är det alldeles för få personal så arbetet finns inte med, så vi får inga raster en del dagar. Hur svarar socialministern på varför de här lagen inte kom på plats tidigare? Hur känns det att höra detta? Tack. Tack, socialministern. Ja, tack, herr talman. Camilla Waltersson Grönvall får nu upprepa sina frågor. Jag lyssnade naturligtvis på anförandet, men jag antecknade inte alla frågorna som ställdes. Men jag uppfattade en fråga, det var varför inte bemyndigandelagen, som det kallas för, användes. Jag vill gärna använda min repliktid till att svara på det. Den hade ett syfte, nämligen att möjliggöra nedstängning. Och det var väldigt akuta nedstängningar. Det handlade om att det skulle behöva stängas ner omedelbart, i princip på dagen eller möjligen med någon dags varsel. Det fanns inte anledning att göra det. Vi fick effekter av andra åtgärder. Det fanns inte heller någon som föreslog att någon verksamhet skulle ha stängts ner. Men Camilla Waltersson Grönvall kan använda sin replik till att berätta vilken verksamhet som borde stängts ner, som vi skulle ha använt lagen till. För det var det som var syftet med den lagstiftningen. Men svaret på varför vi inte sen förlängde den var ju just att vi upplevde inte att det var en lagstiftning som var tillfyllest. Syftet är inte att i huvudsak stänga ner med någon dags varsel, utan att vi behövde en mycket mer omfattande lagstiftning, som den här tillfälliga covid-19-lagen är. När den är på plats så tänker man, det kunde vi plockat fram på en vecka när vi redan ser hur den ser ut. Men det är ett väldigt komplicerat och svårt arbete. Många har i sina anföranden vittnat om hur det begränsar människors frihet, rörlighet, företags möjlighet att bedriva verksamheter, människors möjlighet att ha en inkomst och så vidare. Så den som gärna ville använda bemyndigandelagen i våras måste då haft en verksamhet som borde stängts ner, för till något annat kunde man inte använda den. Den innehöll inte heller möjligheten till tillsyn och sanktioner, vilket är något som är positivt att vi har i den här liggande pandemilagstiftningen. Den 1 december så fick utskottet en genomgång av statssekreteraren av den tänkta pandemilagstiftningen. Den kunde ha kommit mycket tidigare, det förstår jag att oppositionen vill. Ett arbete har pågått under hösten för att ta fram en komplicerad lagstiftning. Men sedan den 1 december har möjligheten funnits att både engagera sig förstås i de mer direkta skrivningarna och känna till hur regeringen tänker med pandemilagen. Tack. Tack, Camilla Waltersson Grönvall. Tack så mycket, herr talman. Jag noterar att socialministern, sin vana trogen att försöka lassa över ansvaret på andra, också gäller idag.
Finns det inte kommuner och regioner att föra över ansvaret på, ja då gör man det istället på de politiska partierna. Jag tycker att det är synnerligen olyckligt. För är det någonting som samtliga partier i den här riksdagen har varit med att bidra till, så är det att agera skyndsamt och att svara konstruktivt, att bidra konstruktivt till att den här lagen ska komma på plats. Men det är ställt utom allt tvivel att den här lagen, den borde varit på plats för länge sedan. Och det spelar ingen roll vilka argument socialministern nu döljer sig bakom. Det är ett faktum att den här borde varit på plats för länge sedan och att regeringen har agerat senfärdigt. Jag skulle råda socialministern att återigen läsa igenom vad Lagrådet skriver. Och vad många andra remissinstanser skriver, det är ganska tuff kritik. Och den kritiken, den är berättigad. Idag så är det en stor punkt i det här betänkandet att det finns en majoritet i Sveriges riksdag som trycker på behovet av ekonomisk ersättning. Och det är, som jag i mitt anförande sa, det är en oerhörd skillnad mellan att säga att man ska göra en konsekvensanalys för ett blödande företag än att man får en ekonomisk ersättning utbetalad som innebär att man överlever. Så jag vill, förutom att svara på varför man inte har garanterat den här ekonomiska ersättningen, att socialministern talar om för alla de företagare och människor som lyssnar på den här debatten. Hur kommer det här se ut? Kan man känna sig trygg i att den här regeringen verkligen ser till att det blir ekonomisk ersättning om man drabbas? Tack. Tack. Slutreplik, socialministern. Ja, tack, herr talman. Jag uppfattade inte vilken verksamhet Camilla Waltersson Grönvall ville stänga i våras och som bemyndigandelagen skulle användas till. Vi får ta det vid annat tillfälle. När det gäller ekonomisk ersättning så använder jag ju en del av mitt anförande till att just beskriva hur viktigt det är att vi kan ersätta för de förluster man får, för de konsekvenser det ger. Men att skriva in det i en ramlag är fel sätt att agera. Riskerar utdragna rättsprocesser snarare än att vi får en diskussion som på rimligt sätt sker genom ett budgetinitiativ i riksdagen, eller inte initiativ utan en budgetproposition till riksdagen som i likhet med de andra 250 miljarderna i ersättning som har utgått till både privatpersoner och företag under det gångna året kommer att kunna kompensera. Jag tror det är viktigt att säga att alla de som eventuellt drabbas, om det skulle vara så att det sker nedstängning, det är inte det som är den första prioriteten, men det kan hända. Då är ju frågan, ska de också omfattas av redan gällande ersättningar och vad är i så fall ytterligare kompensation som ska ges specifikt till de aktörerna, företagen? Vi vet ju inte hur det kommer att se ut, men regeringen kommer att återkomma till riksdagen om det blir aktuellt att vidta åtgärder i form av nedstängningar och som också naturligtvis drabbar både enskilda och företag. Så jag kan bara lugna Camilla Waltersson Grönvall och alla andra att vi kommer att återkomma till frågorna på samma sätt som vi har gjort under det gångna året. Tack. Tack. Därmed var det replikskiftet avslutat. Ordet för replik går till Acko Ankarberg Johansson, Kristdemokraterna. Varsågod. Herr talman, och tack så mycket socialministern för anförandet. Rätt åtgärd vid rätt tillfälle. Det är ju ett klokt mantra att använda sig av, men idag måste vi väl säga att det är inte rätt åtgärd vid rätt tillfälle. Vi hade behövt den tidigare, utskottet konstaterade det. Så min första fråga till socialministern är, när påbörjades arbetet med pandemilag i regeringskansliet? Min andra fråga är, jag ska börja med att säga att jag var glad när socialministern nu uttalade att ändå en ekonomisk ersättning måste garanteras. Det var vad socialministern sa i sitt tal. För det var ju precis det här som vi behöver berätta för de som drabbas av en åtgärd. Jag är väldigt glad över den förflyttning regeringen gjorde i den proposition som lämnades fram. För nu framgår det på ett tydligare sätt att ekonomisk ersättning är någonting som regeringen diskuterar och som kommer att finnas med en redovisning av. Men det var just det här att också tala om
att huvudregeln är att ekonomisk ersättning ska utgå. Det är en viktig passus. Och idag så har ju kommit riksdagens majoritet beslut om att det ska vara huvudregeln. Jag har noterat att socialministern också använder ordet garanteras. Jag vill gärna lyssna mer. Hur tänker regeringen nästa gång gå fram med just ekonomisk ersättning så att det hänger ihop åtgärd och ekonomisk ersättning? Kommer vi få se det samtidigt? För jag förutsätter att det blir på det sättet framöver. Tack, socialminister Lena Hallengren, Socialdemokraterna. Och tack, herr talman. I slutet av augusti påbörjade vi arbetet med att ta fram en pandemilagstiftning. När det gäller ersättning så har ju, och jag nämnde det i mitt anförande, för jag tycker att det har varit ett gott samarbete, inte minst med Kristdemokraterna, och jag uppskattar de konstruktiva förslagen som kom just från Kristdemokraterna där det handlar om ersättning. Jag kanske är lite besviken på att man både har förslag på skrivning som ordagrant skrivs in och ändå så känner man sig nödgad att behöva göra en reservation. Det känns lite mer som för sakens skull om jag ska vara helt ärlig. Därför vi har, tycker jag, visat under det gångna året att vi vidtar åtgärder. Kostsamma åtgärder, långtgående åtgärder, generella, väldigt generösa stöd som uppgår till, jag har använt 250 miljarder så länge att den siffran säkert behöver revideras upp och den kommer att behöva revideras upp. Men som jag tror har förklarats vid flertalet tillfällen, att i lagstiftningen, pandemilagen, en ramlag, skriva in att man ska ersätta, det riskerar. Det så blir ju en budgetprodukt snarare än en pandemilagsprodukt som hanteras av socialutskottet. Men det riskerar också att leda till utdragna rättsprocesser. Har man enligt lagen fått en ersättning man har rätt till? Ska man inte då ha rätt till redan givna stöd? Hur ska man räkna av dem? Är det rimligt att man ersätter krona för krona? Inget parti, inte heller de partierna som har gjort ett tillkännagivande, talar ju om på vilket sätt detta ska ersättas. Utan vi har ju i varje enskild situation försökt att åstadkomma åtgärder som ska träffa ganska brett, därför att ju mer direkta stöd vi har, desto svårare blir det också att få dem godkända när det kommer till EUs konkurrenslagstiftning och annat. Så att det är inte bara en fråga om huruvida vi vill ersätta, utan vi ska ju hitta ett smart sätt att göra det. Det är klart att det finns en och annan som kanske inte heller redovisar korrekta underlag. Så hur ser vi till att vi borde ha kontrollen på de pengar, skattebetalarnas pengar som ska betalas ut, att de faktiskt riktas så rätt som möjligt? Och hur hittar vi bästa möjliga breda stöd som verkligen också når de som drabbas av detta? Tack, Acko Ankarberg Johansson. Tack så mycket, herr talman, och tack så mycket, socialministern, för svaret. Men om arbetet påbörjas i slutet på augusti så är det ändå förvånansvärt att det tog så lång tid för regeringen att komma till utskottet och berätta om arbetet. Jag är fullt införstådd med att det här är avancerad lagstiftning, absolut. Men vi har avancerade produkter på varje departement just nu där vi måste plocka fram det snabbt för att pandemin kräver det. Och det var ändå en väldigt lång startsträcka innan regeringen kunde komma till utskottet för att berätta om lagen. Så att det är inte riksdagen som är långsam, utan det är uppenbarligen regeringen. Och när det gäller ekonomin så det gick inte att förflytta regeringen längre till än att lämna en ekonomisk redovisning. Och vi har ju lämnat frågan om att just skriva in det själva lagtexten, för vi vet att det finns snårigheter med det. Men i propositionen, precis som regeringen nu har gjort, kan man ju vara väldigt mycket klarare. Och det är ju det tillkännagivandet handlar om här. Att klart säga att huvudregeln är att drabbas man av en svår begränsning så får man ekonomisk ersättning. Men på vilket sätt sen? Det har vi ju från hela tiden varit tydliga med. Det får ske en extra ändringsbudget. Det måste anpassas efter åtgärden och situationen. Och den här lagen möjliggör ju just träffsäkra åtgärder så man också kan anpassa ersättningen. Men det är ju principen, huvudregeln, som behöver framgå av regeringens proposition. Och dit lyckas vi inte flytta regeringen. Men jag är glad över de steg vi har tagit. Och nu tar riksdagen det andra steget så att vi är tydliga med det. Så att jag förutsätter att när regeringen återkommer och behöver använda lagen, att vi också ser åtgärd och ersättning samtidigt. För jag tror att följsamheten ökar till åtgärderna. Så vi inte hittar de här kryphålen till varför just jag behöver gå handla för att stötta en affärsägare. Utan det finns ett stöd som går till den som behöver stänga ner eller begränsa. Och därmed kan jag vara väldigt trygg i min följsamhet. Tack. Slutreplik, socialministern. Ja, tack, herr talman. Jag kan inte säga det på många andra sätt att företag ska få stöd vid eventuell nedstängning, och vi avser att återkomma i samband med det. Men när man talar om vilket stöd man ska ge och att man ska garantera ett stöd för de,
Jag har faktiskt inte hört något parti exakt uttrycka om det är kompensation för uteblivna intäkter, för de kostnader man får, för all den förlust man lider. Det är väl de där orden som är väldigt svåra att beskriva, därför att det är svårt att ersätta fullt ut. Jag tror inte att något land har klarat av det. Och vi har naturligtvis verksamheter som så här långt har drabbats svårt, där vi har gjort vårt allra yttersta för att hela tiden möta upp och kompensera såväl den enskilde som företaget, som organisationen, som föreningen som drabbas utav den här pandemins direkta konsekvenser eller de politiska beslut som vi tvingas fatta. Vi har ingen avsikt att göra på annat sätt, men vi har inte velat skriva in det i själva lagstiftningen, för vi tror inte dels att det gynnar saken, det kan leda till utdragna rättsprocesser, och vi menar att det ska ske genom budgetpropositioner i form av extraändringsbudgetar till riksdagen. Det är så vi avser att hantera detta. Tack. Tack. Därmed var det replikskiftet avslutat. Ordet för replik går till Karin Rågsjö, Vänsterpartiet. Varsågod. Herr talman, statsrådet, tack för att det blev en väldigt bra lag ändå. Det kan ju vi tycka, trots allt, trots att vi har våra invändningar. Och däremot så hade vi varit glada om den hade kommit under hösten. Det hade varit enklare då i den situation vi befinner oss just nu. Jag har egentligen två frågor. I propositionen så föreslår ju regeringen att man ska kunna meddela föreskrifter om förbud mot att samlas i ett sällskap i, låt oss säga, en park, låt oss säga Hagaparken, där man kan sitta med min familj och sina vänner. Och så står det också i lagen att, eller propositionen, att sådana här föreskrifter ska inte innebära ett förbud som omfattar sällskap som tillhör samma hushåll. Och det innebär det att någon måste ju kolla, gå runt i parken och undersöka vilka som är släkt, hur förbindelserna ser ut. Och det undrar jag hur det ska gå till. Vi har väldigt svårt att se det framför oss, om det ska vara parkvakter eller hur det är tänkt, om det är någon annan som ska titta på detta. Och vi anser också att det är väldigt integritetskränkande. Min andra fråga handlar om barnperspektivet, hur man ska kunna arbeta med det. För väldigt många barn som far illa kanske i sina hem kommer få det svårare om vi skulle säga att det blir den här typen av nedstängningar, parklekar. Badhusen är ju redan stängda, så att säga, i alla fall här i Stockholm och även i övriga landet. Hur man ska bevaka barnperspektivet, eftersom väldigt många barn idag lever i familjer som är dysfunktionella, och de kan bli fastlåsta helt enkelt, herr talman, i sina familjer om lagstiftningen blir alltför inskränkande. Tack. Tack, socialministern. Ja, tack, herr talman. Ja, lagen är ju en ramlag, så den svarar ju inte på alla de frågor som Karin Rågsjö och kanske många andra här ställer sig. Om regeringen sen beslutar om en förordning så kommer den bli tydligare, och ännu tydligare blir det förstås om det blir, och när det blir i så fall, då föreskrifter. Jag tycker att man kan ta sin utgångspunkt i den här restauranglagen för att förstå tanken. Riksdagen har givit regeringen möjlighet att utfärda förordningar som säger att man ska vidta åtgärder som man ska följa, och att det är kommunerna som tillsynar. Men det är ju så Folkhälsomyndigheten som har talat om hur långt det ska vara mellan borden och huruvida man får bordservering och hur många man får sitta vid varje sällskap. På samma sätt kommer det att bli i de här fallen, att vi kommer att se detta tydliggöras. Jag tycker att Karin Rågsjö verkligen sätter fingret på hur svårt detta är. Att ha en svepande diskussion om hur vi ska vidta kraftfullare åtgärder. Vi ska stänga ner, vi ska begränsa, vi ska följa upp, vi ska ha poliser som övervakar och så vidare. Vi har ganska lite av internationell bevakning på hur andra länder agerar, hur befolkningen mår, hur man ersätter. Vi vet ganska lite om det. Vi har lite olika föreställningar, tror jag, om det. Men det är klart att det här är väldigt svårt och vi måste vara väldigt försiktiga. Det finns ju skäl till att just barn- och ungdomsidrott har varit undantagen, till exempel. Det finns ju väldigt tydliga skäl till det som Karin Rågsjö beskriver. Det finns en koppling till det som Karin Rågsjö beskriver som är skäl till att vi inte har stängt ner förskolor, skolor och inte vill göra det. Det finns en möjlighet när det gäller möjligheten till delvis distans och fjärr även för högstadiet. För vi ser att det behovet kommer att finnas i takt med att smittspridning också går neråt i åldrarna. Men vi förstår och vi ser risken för den psykiska ohälsan, måendet, utsattheten hos barn, hos unga, kvinnor och många andra. Och det här behöver vi verkligen parera och ägna mer tid åt att diskutera när pandemin är så långdragen. Tack, Karin Rågsjö.
Herr talman, statsrådet. Ja, vi tycker fortfarande att den här så att säga, paragraf 12 är väldigt flummig. Och jag tror när man skriver en lagstiftning så måste man, eller det som kommer sen då i olika förordningar, vara väldigt tydlig med hur det här ska gå tillväga. Eftersom det, läser man den rakt upp och ner så kan det faktiskt se ut så att jag sitter i, låt oss säga, Hagaparken med 10 personer. 4 är släkt, 4 är vänner och 2 är random personer. Och då blir det den här frågan att vem ska kontrollera detta? Vem ska ha koll? Och jag tycker när man tar fram en lagstiftning så måste det ändå vara väldigt tydligt. Sen tror jag att det är väldigt bra, precis som statsrådet gör, att lyfta barnperspektivet. För ibland kan det låta som att vi har inte haft några restriktioner här i Sverige. Det kan man tycka höra sig från andra kamrater i socialutskottet. Vi har ju haft väldigt många restriktioner här under våren. Och när man går vidare nu, och jag hoppas ju till slut att smittspridningen ska minska, att man måste ha pejl på just barn och unga. För det är de som eventuellt kan fara illa när man stänger ner. Och jag tycker inte man måste ha den pejlen när man nu exempelvis har stängt alla aktiviteter i Stockholm. Jag bor precis som Dag Larsson i Stockholm. Badhusen är stängda, museerna är stängda, det mesta är stängt. Barnen blir väldigt hänvisade då till sina familjer. Och om det här fortsätter en väldigt lång period och också att skolorna skulle stänga, låt oss säga förskolorna, så måste man ha en väldigt, väldigt noga uppföljning av barn och ungdomars situation. För det visar ju också forskning som man haft i Europa där man haft ständiga nedstängningar, öppnat upp, stänga ner, öppna upp, att barn har farit illa i sina hemmiljöer. Så jag är glad att regeringen, statsrådet, ändå har en tankar runt just detta. Tack. Slutreplik, socialministern. Ja, tack, herr talman. Det är ju just balansen mellan att vidta de åtgärder som vi på riktigt tror och menar har effekt. Vi ska ju inte vidta åtgärder för sakens skull. Och då vet ju vi att det är trängsel som i sin tur är en risk för smittspridning. Vi vet också att det är privatlivet, hemmiljön, det är på arbetsplatsen som den största risken för smittspridning är. Vi må tycka vad vi vill om både kollektivtrafik, köpcentrum och butiker, men vi vet att det är hemmet och arbetsmiljön och sammanhang som är just, vi kan ju ta det här med parker som är fulla med folk, där man sitter väldigt trångt. Det är en uppenbar riskmiljö. Vi har inte utfärdat vare sig förordning eller föreskrifter för exakt hur detta ska se ut. Det är klart att vi behöver fundera på det och naturligtvis bli mycket mer precisa. Ramlagen avser inte att ge alla de här svaren, men det pekar ut vilka sammanhang, vilka miljöer som detta skulle kunna handla om. Och det är också väldigt viktigt att säga att det är klart att man inte kan förbjudas möjligheten till sällskap med någon. Är det dessutom så att man är i samma hushåll så har man redan en nära fysisk kontakt. Hur långt man går, hur skarpa de här åtgärderna behöver vara, den frågan återstår ju att svara på utifrån hur smittläget förändras när det blir aktuellt. Tack. Tack. Därmed var det replikskiftet avslutat. Ordet för replik går till Linda Modig, Centerpartiet. Varsågod. Tack, herr talman. Tack, statsrådet, för anförandet. Ett ledmotiv genom pandemin har ju varit att vi ska ta oss igenom den tillsammans. Och det är ju helt riktigt. Frågan är ju bara varför tillsammans, för regeringen tycks innebära att det upphör att gälla när det gäller näringslivets möjligheter och förutsättningar att just klara krisen. Är det inte i själva verket ganska naturligt och självklart att om det allmänna genom lagar och regler inför begränsningar av goda skäl som gör att verksamheter inte längre kan bedrivas, att man då kompenserar dessa ekonomiskt för intäktsbortfallet, till exempel. Om frisörerna över en natt inte får öppet salongerna, om restaurangerna inte över en natt inte kan sälja och servera mat och dryck, står de ju ändå kvar där med fasta kostnader för personal och hyra av lokaler över tid. Och problemet med statsrådets och regeringens hållning är ju att den är ju mycket begränsad. Man talar här om att man avser att återkomma till riksdagen när det gäller förordningar. Men i och med att lagen medger sån långtgående normgivningsmakt till regeringen, först från riksdagen till regeringen och sedan vidare till myndigheterna, så innebär det ju att dessa myndigheter får mycket långtgående möjligheter att meddela begränsningar i antalet deltagare, i öppethållande, så att de i praktiken kommer fungera som ett näringsförbud. Vi har sett åtskilliga exempel på det här under det gångna året. Så att det räcker ju ändå inte att bara tänka sig en ersättning
just på grund av de förordningar som regeringen kanske kommer vidta och underställa riksdagen, utan det behövs ju en bredare ersättning helt enkelt. Jag måste också ändå ställa frågan till socialministern hur det kommer sig att inte regeringen återkom redan när bemyndigandelagen gick ut med en pandemilag. Var socialministern på något sätt förhindrad att inleda ett sådant arbete? Tack. Tack. Socialminister Lena Hallengren, Socialdemokraterna. Tack så mycket, herr talman. Lite förvånad kanske jag ändå får vara att just Linda Modig, Centerpartiet, inte kanske också fokusera på alla de extraändringsbudgetar som våra partier bland annat tillsammans har tagit fram. De har ju inte alls handlat om att kompensera för en nedstängning, utan de har ju just försökt att hela tiden parera de oerhört tuffa konsekvenser som vi ser i samhället. Oavsett politiska beslut, det handlar om pandemins direkta verkningar och skadeverkningar när man tappar i konkurrenskraft, när gränser stängdes och så vidare. Vi har ju för avsikt att fortsätta både vårt budgetsamarbete men också att lägga fram ytterligare ändringsbudgetar. Naturligtvis så kommer vi se till att man får ett stöd om det är så att man tvingas stänga en verksamhet. Men att skriva in det i en ramlag är ju det som vi har försökt att förklara under den här processens gång. Det är inte en bra ordning. Det betyder att det kan bli rätt utdragna rättsprocesser snarare än att vi lägger fram budgetförslag till riksdagen. Att man ska få ett stöd, ja. Men exakt hur det stödet ska se ut, ja, men det måste ju avgöras av vilken verksamhet som drabbas, av vilken åtgärd, hur man träffas av redan beslutade åtgärder och stöd som finns på plats. Så att det är klart att företag ska kunna få stöd via nedstängning, men exakt hur det ser ut, det måste vi återkomma till i varje enskilt fall. Och jag vill vara tydlig och säga att det bara skulle handla om när och om, vill jag säga, vi fattar beslut om en nedstängning. Det tror inte jag. Det kommer finnas betydligt fler stöd som vi behöver se över för att mildra konsekvenserna av pandemin. Jag sa det tidigare, så här långt, 250 miljarder kronor. Det är inte lite pengar. Det handlar inte om att hålla tillbaka. Det handlar om att använda de överskott som vi under åren har byggt upp. Och det ska vi fortsätta göra på klokast bästa sätt tillsammans. Tack, Linda Modig. Tack, herr talman. Tack, statsrådet. Ja, men självklart är Centerpartiet stolta över att vi har tagit ansvar för de 13 extra ändringsbudgetar. Men det är inte det som är grejen. Alltså, de pengarna syftade ju inte till att stötta företagen på grund av legala begränsningar. Det är en annan sak. Vi måste stödja näringslivet när vi ser den starka ekonomiska nedgången. Och det har ju gjorts till viss del, även om det också har varit för sent i många, många fall. Och som också har sagts här tidigare, det handlar ju inte om att det skulle in en bestämmelse i lagen. Vi har förståelse för att det hade kunnat skapa svårigheter. Utan vad det handlar om är ju tydliga förarbetsuttalanden. Alla vet hur viktigt det är i svensk rätt med tydliga förarbetsuttalanden. Och det är där som förslaget lämnar någonting över ett önska. Det är viktigt att komma ihåg att nedstängningar, det kommer underställas riksdagen. Men det stora utrymmet som man nu undandrar riksdagen, det är ju det man kommer delegera ner till myndigheter. Och det kan man delegera ner till regional nivå, lokal nivå etc. Och de föreskrifterna, de kan ju i sin tur vara så kraftfulla att verksamheter inte kommer kunna bedriva det här. Så att redan med det här resonemanget så står det ju klart att det är otillräckligt. Det räcker inte den hållningen helt enkelt. Jag vill också bara konstatera att Lagrådet säger ju sitt yttrande när det gäller just den här tillfälliga bemyndigandelagen att det även efter tiden när den lagen gick ut så fanns det behov av att ha ett ändamålsenligt regelverk i kraft så snart som möjligt för att därmed ha beredskap för att hantera en eventuellt ökad smittspridning under hösten. Så det har liksom Lagrådet redan konstaterat. Man instämmer i konstitutionsutskottet att det finns ett behov av brådskande beredningar. Att det kan undvikas just genom god framförhållning och god beredskap. Och det tycker jag är viktigt att man tar med sig. Vi hade kunnat använda tiden bättre. Vi hade kunnat ha haft ett mer genomarbetat förslag. Vi hade inte behövt ha oro och kritik över de saker jag har redovisat idag. Tack, herr talman. Tack. Slutreplik, socialministern. Tack, herr talman. Jag är väldigt glad att vi har den här pandemilagen snart på plats. Även om det inte löser alla våra problem. Därför att lagen i sig kräver ju sedan att vi tar fram förordningar. Att vi verkligen kan vara specifika. Vi kan rikta oss mot olika verksamheter.
ett omfattande och väldigt svårt arbete återstår ju. Det är svåra avvägningar som görs. Det är mitt enda svar till att också tagit tid att ta fram den här lagstiftningen. Den har varit väldigt svår. När det väl finns på plats så är det inte så svårt att tänka sig så här. Kunde man väl ha skrivit. Men att faktiskt veta hur man skulle kunna konstruera detta för att uppnå effekten. Att motverka trängsel för att i sin tur se till att vi minskar risken för smittspridning. Det har inte varit enkelt. Det är väldigt ärligt svar. Det har inte varit enkelt. Men det har varit viktigt och vi tror ju att vi har hittat en konstruktion genom den här ramlagen med förordningar, med möjligheten att såväl låta myndigheter utfärda föreskrifter. Det ska väl ses som att det i mångt och mycket kommer att vara Folkhälsomyndigheten säkert i dialog med andra. Det är länsstyrelserna som har möjlighet att se till att man kan få en regional anpassning utifrån hur smittläget förhoppningsvis successivt förbättras, men kanske inte likadant över hela landet. Och där Länsstyrelsen i Dalarna är den länsstyrelsen som ska samla ihop detta. Och det är klart att vi också behöver se till att vi har en kunskap om hur används den här lagstiftningen. Jag ser också framför mig, och jag vet att finansministern och de ekonomisk-politiska talespersonerna för våra budgetsamarbetande partier arbetar väldigt hårt med att hitta former för hur vi kontinuerligt ska se till att mildra effekten av den här pandemin. Kommer vi till en situation, jag hoppas inte det, men kommer vi till en situation med nedstängningar så är det klart att vi kommer behöva hantera det på ett väldigt specifikt sätt. Men också givet att det redan finns stöd på plats, vad kan behöva komplettera det och hur gör man det på sätt som också ser till att man klarar konkurrensregler från EU:s sida. Risken är ju annars att det kan ta väldigt lång tid, man kanske klarar dem, men om det är för långa tider av prövning till exempel i EU så är risken att man får vänta på sitt stöd och det behöver ju komma ganska omedelbart. Tack. Tack, därmed var det replikskiftet avslutat. Ordet för replik går till Lina Nordqvist, Liberalerna. Varsågod. Tack, herr talman. Förlåt, statsrådet Hallengren. Jag har verkligen noggrant lyssnat på replikskiftena, men jag begriper ändå inte regeringens ställningstagande i ersättningsfrågan. För detta handlar ju om en enkel skrivning i proppen. Inte om några avancerade utformningar, ersättningsmodeller. Inte ens om att få in skrivningarna i själva lagtexten. Utan att nämna i förarbetena. Egentligen så kommer det ner till, skulle jag säga, om två små ord. Det är det allt detta handlar om. Det handlar om och bör. Om att så som lagförslaget kom till oss i riksdagen så var det utformat så att om ett beslut förväntades ha stora konsekvenser så bör regeringen återkomma med om man tycker att ersättning behövs. Och som jag ser det, tillsammans skapar detta. De två orden gör hela skillnaden. Om och bör. Därför att de leder oss in i en situation där människor vaknar måndag morgon som företagare eller som anställda i ett företag och liksom inte riktigt vet hur deras privatekonomi eller deras vardag eller hela deras livsverk kommer att vara om en vecka. Det kan ryckas undan med några dagars varsel. Och i alla dessa konsekvensanalyser, ser inte statsrådet Hallengren konsekvenserna av osäkra lydelser i en så pass osäker tid som vi ju ändå har tvingats in i allihop? Tack. Tack, socialminister Lena Hallengren. Ja, tack, herr talman. Det är en osäker tid. Det är väldigt många som varken kan somna på kvällen eller vakna efter någon god natts sömn och veta hur kommer mitt liv att se ut, hur kommer mitt företag att klara sig, hur kommer våra efterfrågor att se ut, hur kommer jag att hantera mina anställda. Av just det skälet så har ju bland annat våra partier lagt förslag om 13 extraändringsbudgetar, fler extraändringsbudgetar kommer det att bli. 250 miljarder är bara notan för 2020. Det kommer att göras mycket mer. När vi kommer till frågan huruvida man ska ersätta så kan man ju tycka att det är väldigt enkelt att bara skriva det ordet. Jag kan hålla med Lina Nordqvist om det. Å andra sidan, vad är det då som ska ersättas? Är det varje förlorad krona? Är det
Ska man se till att den omsättning man hade året innan ska upprätthållas eller ska få motsvarande ersättning? Ska man räkna bort alla de stöd som redan idag finns på plats och få ersättning för överskjutande? Det är ganska komplicerat, och det här menar jag att vi behöver hantera i ett specifikt budgetbeslut i varje enskilt fall. Och det handlar inte bara om nedstängning. Då tror jag att det är väldigt uppenbart att det är klart att man måste knyta det till något stöd. Men vi kan inte hålla inne med en eventuell nedstängning tills vi känner att vi vet exakt hur vi ska ersätta varje krona. Jag menar inte att det är möjligt, utan vi behöver fatta beslut och vi behöver se till att vi gör vårt allra yttersta för att hela tiden mildra konsekvenserna såväl för företag och företagare som för löntagare, som för kommuner och regioner, som för alla som drabbas av pandemins direkta skadeverkningar, som av de åtgärder som vi tvingas fatta beslut om. Men exakt vad man egentligen ska kompensera, den frågan får gärna Lina Nordqvist utveckla i sin nästa replik. Tack, Lina Nordqvist. Tack, herr talman. Tack, statsrådet, för svaret. Men nu blev det ju ändå en massa krumelurer och krångel och kompliceranden om hur och exakt på vilket sätt detta ska utformas. Lite snubbelpudding, om statsrådet ursäktar. För jag förstår ändå inte, detta handlar ju bara om att skapa en trygghet i att huvudregeln ska vara att man får en ersättning om man drabbas oerhört mycket av dessa beslut. Inte av pandemin som sådan, utan av statens ingripanden i ens frihet. Men jag ska inte gräva ner mig ytterligare i detta, utan om jag istället säger så här då. Om nu utgångspunkten ändå är att man ska ersättas när det blir stor påverkan på ens privatekonomi för företagare och andra med verksamheter. Är det inte då lite märkligt att regeringspartierna inte kan ställa sig bakom utskottets tillägg? Som ju är separat från alla lagtexter och alla hur och alla krumelurer och snubbelpuddingar. Utan istället säger att man väljer att rösta nej till utskottets ställningstagande med motiveringen att man håller med. Jag begriper inte regeringspartiernas inställning i den här frågan. Tack. Tack. Slutreplik, socialministern. Jag tackar talman. Exakt hur man ställer sig till olika reservationer är väl egentligen en fråga för riksdagens parti att diskutera sinsemellan och ta lite repliker på varandra när det gäller det. Men det är ju inte helt vanligt att man lägger utskottsinitiativ om saker som redan gäller. Det är ju däremot någonting som kommer att bli allt mer vanligt för att liksom visa att man tar ett initiativ. Tycker man sen att det redan arbetas med, så tycker man att det är att slå in öppna dörrar. Jag tyckte jag hörde Dag Larsson säga det i sitt inledningsanförande. Jag vill återkomma till att det inte är så enkelt att säga man ska ersätta. Vad ska ersättas? Det är en väldigt naturlig fråga. Det förtjänar en betydligt längre omskrivning eller text eller bakgrund än att bara tro att man kan skriva en mening. Ibland nämner Lina Nordqvist privatekonomi. Ibland är det företag. Är det uteblivna intäkter? Är det omsättningstapp? Är det ersättning för vad? Alltså, att man drabbas, att man ska få ett stöd, ja. Men exakt hur detta ska se ut, vad man ska kompensera, i vilken utsträckning, ska man kompenseras 100%, 90%, 70%? Det där är frågor som vi måste sätta oss ner. Och det gör vi lämpligen i en form som heter budgetproposition till riksdagen. Extraändringsbudgetar kommer det att bli fler. Ja, använder ordet garanterar när jag säger att gör vi nedstängningar kommer det garanteras ges stöd. Men hur det ser ut och i vilken omfattning och hur stort det är. Jag tänker att det är också frågor som man egentligen skulle vilja ha svar på långt i förväg för att känna den där optimala tryggheten som Lena Nordqvist talar om. Min bedömning är att det är inte möjligt att ge så direkta svar. Vi kan säga att vi kommer att kompensera och vi kommer se till att vi gör det på samma sätt som vi har gjort hittills. Nämligen med generösa stöd, så långt det går generella stöd. Om de generella stöden inte räcker till så måste man se vad hittar vi då för möjligheter som är möjliga att använda, som träffas så rätt som möjligt. Och med väldigt stor respekt tycker jag för alla de som redan har drabbats väldigt hårt. Som naturligtvis också måste känna att vi ser även dem framöver. Tack. Tack. Därmed var det replikskiftet avslutat. Därmed var också samtliga replikskiften med anledning av socialministerns anförande avslutade. Det finns inga ytterligare talare anmälda i debatten om socialutskottets betänkande 23 avslutad.